men alltså det där med när man pratar om det som ska hända och det vi ska göra, så är det lätt hänt att vi glömmer bort det vi har gjort och det vi kommer ifrån. Och jag tycker i sådana här sammanhang är det väldigt viktigt att vi någonstans landar i vilka vi är och var vi kommer ifrån. Och den här bilden, det är faktiskt jag som femåring. Och bredvid mig har jag min gammelmamma Emma. Och jag har den med mig ofta i bakhuvudet just för att ha koppling bakåt. För Emma föddes 1886. Och vi är nog många här som kan tänka vilka vi har med oss från tidigare generationer. Och vilket häng vi har på det som är gjort före oss. Och det var någon som sa att vi firar faktiskt 100 år av demokrati. Och 1921 så var Emma 35 år och röstade för första gången. Och då hade hon blivit myndig och hunnit förlora sitt första barn som 12-åring i TBC. Det sätter perspektivet. Vi kommer från ett fattigt Sverige. Där vi har dött av att bo under perioder. Och det var ju därför vi satte igång folkhemmet och byggandet av bostäder för alla på 30-talet. Då vi hade de här strukturerna, eller vi byggde upp strukturer för att göra det jobbet som vi nu efterfrågar. Det tycker jag är intressant. Mm. Det är ju inte riktigt så det ser ut, eller hur? Nej. Och då är frågan, för du berättar också som att det här med lite moment 22 på bostadsmarknaden. Ja. Hur tänker du kring det? Vad är det som gör att, och hur ser det ut? Ja, men det utgår ju lite grann från de här upplåtelseformerna som vi har, som vi pratar om och slänger oss med. Vi säger bostadsrätten, vi säger hyresrätten, vi har något som heter äganderätt. Som kan inkludera då villan för många, men det finns också ägarlägenhet. Och sen så har vi då kooperativ hyresrätt som också har fått en status sedan början av 2000-talet. Det är de fyra upplåtelseformerna. Och till de upplåtelseformerna har vi väldigt mycket regler kring ekonomi och hur man får lov att moms och inte moms och beskattningar och så vidare. Och i det så ligger det, tycker jag, en icke-modernisering av det. Om vi då backar tillbaka till 30-talet igen, så uppfann vi bostadsrätten för att göra det vi nu efterfrågar. Nämligen att tillsammans med andra få finansiering på ett kapital som man då delar risk med andra för att få. Och så äger vi huset ihop och så har vi rätten att bo där. Och det var inte förrän 1969 som man kunde sälja sin bostadsrätt på den fria marknaden. För fram till dess så var själva avgiften för att överlåta den här bostadsrätten till någon annan, den var fastställd på samma sätt som den är den kooperativa hyresrätten idag. Det vill säga bostadsrätten och den kooperativa hyresrätten uppfanns för att vi skulle lösa de problemen som vi idag sitter med. Och istället för att behålla den strukturen så har vi demonterat den genom att ta bort regelverk under tiden som åren har gått. Och idag är liksom inte bostadsrätten på samma sätt att vi bygger hem, utan det har snarare blivit en produkt som vi kan spekulera i. Om vi nu tittar på de stora städerna när detta har hänt. Kan du ta ett exempel, till exempel om man bygger på någon ort som inte är nu mitt i heta Stockholm eller Göteborg, hur det här liksom moment 22 kan se ut? Ja, precis. Och då kommer vi in på hyresrätten. Mm. För hyresrätten har ju den utmaningen att man har ett bokslut om balansräkning och att man ska liksom hela tiden följa upp det där. Och då har vi just det här att man idag kämpar om att alla vill bygga i A-lägen. På alla ställen, både i små orter och stora orter, så finns det också B och C och D-lägen. Men skulle jag vilja som hyresrättsbyggare bygga i ett sämre läge, där det sen visar sig att jag har byggt färdigt huset och inte det längre är värt det som jag byggde det för. Man brukar säga att det finns ett Tobin Q-tal, ett konstigt ord, men när den är ett, när det talet är ett, då är fastigheten lika mycket värd som den kostar att bygga. Och på de ställen där jag då bygger någonting som är mindre värt när jag vill sälja det, då gör man en fastighetsvärdering som görs enligt olika rutiner. Då får jag en skuld i min balansräkning. Det vill säga att jag fått minuspost som jag tillför, alltså ett tal som blir ett rejält tal, för sen när jag då ska sätta hyrorna så måste jag kompensera för det.
Så att samma hus som kostar samma sak att bygga i Herrljunga som i ett A-läge i Göteborg blir mycket dyrare att hyra i Herrljunga än vad det blir i Göteborg. Eftersom, och då är vi tillbaka till det där. Vi vill utveckla andra delar. Vi vill inte trängas i A-lägena. Vi vill jobba ut oss så att vi får fler lägen att jobba i. Då funkar inte det här systemet. Det blir moment 22. Mm. Och i Herrljunga som man kanske dessutom kanske har lägre löner, ja, och så vidare, precis, än vad man precis har i A-lägen. Ja, ja, exakt. Exakt. Men det, och det här gäller ju även i Göteborg, om man nu säger, eller Stockholm eller Malmö, att vi har A-lägen, men i Göteborg har vi också C- och D-lägen. Mm. Inte minst om vi går utanför de här som vi brukar få kalla för utomskapsområdena. Säger jag rätt? Nej. Utanförskapsområdena. Precis, utsatta förorter. Där är det också svårt att få tillbyggnation och så vidare. Mm. Om vi då tittar på hur, för att ta den här historiska parallellen då tillbaka, hur ett modernt folkhem baserat på de här regelverken och strukturerna skulle kunna se ut. Ja. Vad behövs då? Ja, nej men, en del saker finns kvar om man kan lyfta upp dem och highlighta dem igen. Men jag önskar ju lite grann att man kan be Boverket som vi har med här, eller staten nu som Carolina är inne på, eller SKR. Hennes nya smeknamn. Ja. Nej, men också Kerstin var inne på detta också tidigare, att vi behöver ju en kunskapsbärare som kan förmedla rutiner för hur vi ska göra detta. Och vi kan också behöva stöd i de rutinerna. Så om jag backar bak i min historia igen, så köpte min pappas föräldrar, det vill säga farmor och farfar till mig, de köpte sin ritning till sitt egna hemshus från statens arkitektkontor. Alltså den typen av, kan vi bidra med ritningar för egna hemsbyggare? Kan vi bidra med struktur för hur man ska bygga tillsammans? Då underlättar vi enormt mycket. Och inte minst att kommunerna också har en lathund för hur de ska göra för att stötta detta arbete. Där behövs också mer kunskap. Där behövs mer kunskap och förståelse för att man ska få göra det. Och Carolina var inne på lite grann det här att det selektiva. Mm. Vi kan inte sätta alla mot varandra med samma premisser, för då är vi inte demokratiska längre, skulle jag säga. Det är mina ord, inte hennes. Men vi kan inte hantera alla på samma sätt. Kan det finnas behov, du pratar om upplåtelseformer, kan det finnas behov av nya eller hybrider av gamla upplåtelseformer framåt? Det kanske jag inte tycker egentligen, utan jag tycker snarare att vi skulle lyfta upp de vi har, skärskåda dem och se till att de fyller sin funktion. Vilket kanske betyder att vi behöver förändra regelverket kring dem. Och då pratar jag både finansiering, beskattning och redovisning. Men inga stora saker låter det som i det här fallet heller? Ja, det vet jag inte om det blir faktiskt. Men jag tror att vi behöver göra stora saker i samhället där det kan ingå för att vi ska förändra så att det ska bli enklare att bygga hållbart, både ur ett socialt men inte minst ekologiskt synvinkel. Mm. Och goda exempel har vi pratat om. Ja. Till exempel då från Frankrike, Tyskland och Österrike. Vi har flera länder här. Är det någonting som du... Och så har vi också EU:s social housing. Finns det någonting där som du skulle föra in i det nya, moderna, om folkhemmet, om det är nog vårt namn just nu? I Norge, om vi tittar på vårt grannland, där har man ju jobbat under väldigt... när vi gick mot att... jobba med hyresrätten som en form för att stötta med bostäder för personer utan kapital, så gick man i Norge åt andra hållet och skapade bra lånevillkor för personer som inte hade goda förutsättningar, det vill säga statliga lån då, framförallt för unga. Så att i Norge har det historiskt sett varit fler som äger sin bostad än i Sverige. Det tycker jag är ett intressant perspektiv att titta på. Och jag vet tyvärr för lite. Jag skulle jättegärna vilja prata med Temel om hur finansieringen har gått till för de delarna som man har byggt i Österrike och Tyskland. Nu gled jag bort från frågan. Ja, nej, men det gör inget. Jag tittar samtidigt om jag har kommit in lite frågor här. Därför jag håller inte på med Facebook eller något om ni undrar. Då ska vi se om vi har en fråga som... ska vi se. Där, det finns...
fall, nu vet jag inte, jo, på just det, nej, det gick till Carolina, men det kanske ändå så, för du pratar också om det selektiva. På vilket sätt är just selektiva åtgärder ett sätt att stärka den socialt hållbara bostadsmarknaden jämfört med mer generella tillvägagångssätt? Ja, men jag kan se det framförallt när det gäller markförsäljning då, att, och också detaljplaneprocess, att man kräver ju väldigt mycket från byggherren idag på kommunal nivå, vilket är väldigt tungt för en byggemenskap att klara av, eller för en mindre. Man kan ju vilja bygga sitt eget hem också med sig själv, alltså utan en gemenskap, men kanske ändå tillsammans i ett större sammanhang där man får stöd i den processen. Och det är ett väldigt tungt arbete att vara delaktig i det, och där tycker jag att man ska sätta kostnadskrav på olika nivåer för olika aktörer för att få en mångfald i samhället där man får se lite olika. Redan idag finns det ju skillnad på hyresrätt och bostadsrätt. Marken kostar olika mycket från kommuner. Här borde den icke-spekulativa bostadssektorn. Mm. Sa hon så? Nej. Ja, i utredningen så står det men hon vill prata om den idéburna. Idéburna, precis. Det ska vi ta till oss. Idéburna bostadssektorn borde också ha. Gillar du det begreppet? Ja, det tyckte jag var icke-spekulativa låter. Ja, det säger ju vad det är samtidigt som idéburna är ju. Men det är negativt, det är mer positivt kanske. Mm. Du får ju chansen nu att ge ditt budskap i väldigt kort form här mot slutet av vårt samtal till utredningen, men också till makthavare, politiska makthavare. Om du skulle sammanfatta ditt budskap i några korta meningar, vad är det du vill ska hända? Mm. Nej, men till utredningen då, så ser jag ju väldigt tydligt att det här att förstå och föra in att vi kan inte förlita oss på att marknaden ska lösa problemet. Och det tyckte jag mig också läsa, att den insikten finns. Blev väldigt glad över att Carolina pratar om att bygga broar, för det vi också behöver, det är en långsiktighet i politiken där det blir tydligt för oss att det här är ett arbete som ska fortgå från nästa och nästa mandatperiod. Så det är väldigt glädjande. Kan du säga något om en bro du skulle vilja bygga? Eller bidra till att den byggs? Då skulle jag vilja att man vågar lyfta på hur vi beskattar och finansierar och redovisar. Jag skulle vilja tillsätta en ny utredning egentligen som heter Modernare beskattning, redovisning och finansiering, som är riktad mot den idéburna sektorn. Mm. Den verkade vara bra, landade bra där. Och det streamas och spelas in, så att den går ju kanske att beställa snart. Ja, precis. Ja, precis. Något mer i ditt budskap? Nej, inte mer än att jag känner väldigt stor glädje när jag är här, och också, det var någon som ställde frågan när vi käkade lunch eller hur det känns i förhållande till förra konferensen, och det kändes som förra konferensen vi bröt ny mark, att vi gjorde någonting som fortfarande kändes nytt, och den här gången så känns det som att vi har etablerat ett begrepp, vi har synliggjort arbetet under de här två åren på ett tydligt sätt, också nått fram till politiken. Och det gör mig väldigt glad. Ja. Så från den där känslan applåd och av, som du också uttryckt, frustration, så är du mer glad. Ja. Det är fantastiskt, eller hur? Ja, alltså det är stort. Det är stort. Mm. Det är det. Och om vi träffas då 2023, där kommer en konferens till, som det ser ut. Mm. Vad skulle du vilja ha? Nej, men då skulle jag vilja prata om de projekten som vi genomfört i vår omgivning och där vi är i vår närmiljö, vare sig vi är här eller där eller någon annanstans. Det skulle jag vilja göra. Så då är det till verkstaden, då det har det hänt. Det är verkstad, absolut verkstad som ska ske nu. Tack så otroligt mycket för detta samtal.